heter Jeanette Klintberg och jag jobbar som casting director i Stockholm. Och jag har fått här underbara, vackra priset för olika filmer som jag har castat. Det är otroligt vackert här. Det känns som att gå omkring i en film, omgiven av gamla byggnader, stenslott, helt underbart. Jag heter Lena Endre. Jag har just varit, är i Kilkenny, första subtitle filmfestival heter den, och har fått ett pris för en massa olika filmer som jag har gjort. Det är liksom lite så här långt i livet pris kan man säga. Och jag har fått priset av Jim Sheridan. Han gav det och han höll ett fantastiskt tal till båda oss. Det är helt otroligt alltså. Det där kan, om man har dåligt självförtroende kan man lyssna på det där på morgonen. Mm. Så fint pratar han. My name, jag heter Mikael Persbrandt och jag har fått ett pris som heter Angela Awards. Och det står att det är, jag fick det av Jim Sheridan som är en fantastisk regissör. Han höll ett fantastiskt tal som jag inte kan återge för då kommer det låta som jag skryter så in i helvete. Men det är för acting. Det är en stor ära och jag är stolt. Tack för det.